Är du trött på att sitta still? Vill du röra på dig, se vad din kropp kan åstadkomma? Med vår hjälp kan du hitta tillbaka till glädjen i att röra dig. Du kommer att bli förvånad över din egen kapacitet. Vi har träning ensam eller i grupp. Det är dags att komma igång. Ring eller boka tid idag.